All right. Bam! Time to unbox the shit. Den här lådan har stått här i mitt rum i typ 3-4 dagar nu. Om ni inte vet vad det är, för ni heter Paus och vidare nu, skriv i kommentarsfältet vad du tror att det är i det här paketet. Jag tror de flesta vet och kan gissa vad det är, men det finns säkert några som bara, fan, vad fan kan det här vara? Men jag tänker faktiskt unboxa det här paketet nu. Jag har en likadan sån här grej i mitt rum här och jag har haft den i... Vi nästan säga 4 år någonting. Det här ska bli intressant. Så nu ska vi se vad den här rackaren går för. Karambiten är med oss då. Fan, vet du vart min låda? Jag hittade den då. Nej, jag hittade den. Vart är den? I förrådet. Jag hämtar färsmärken. Öppna då. Oh, den här var fet. Huntsman typ Doppler, vi köper den. Jag har en sån här Falcon som man drar upp som jag skurit mig på typ 3 gånger till. Den är helt galen. Men fan, jag visste inte ens att jag hade den här. Jag har haft de här grejerna hur länge som helst. Du har typ alla knivar där inne. Ja, jag vet, men jag har aldrig... Du har haft dem typ 3 år va, tror jag. Jag har haft dem här typ 3 år, ja exakt. Så nu kör vi. Vi fortsätter. Jag tror inte om jag behöver ha kniven så mycket mer. Om man ska veta det, men nu! Är det vad jag tror att det är? Det vi har här är en helt... Helt ny typ sån där stol. Yes! Uff. En helt ny gamingstol som jag tänkte packa upp här. Kolla vad den går för. Åh, oh, jävlar vad den kul! Här ser nice den ut. Här ser riktigt nice ut. Fy fan. Alltså jämför den med den här. Vilken är snyggast? Den här är så jävla bred tycker jag. Jämfört med den. Oh, den här var... Den sitter bättre med formerna. Den här var inte alls lika bred. Nej, men jag tänker liksom min rygg är ganska lite wide och sådär. Det är det jag tänker. Lately I've been in my head. Be honest, I don't really wanna talk about it. Come with me with all your bullshit, I don't care about it. They wanna know what I've been up to, don't worry about it. Been a lot of bad days, we ain't gonna worry about it. Been a lot of good days, that's how we gonna worry about it. Negativt. Jag har inte antikroppar. Har du det, Kasper? Jag har antikroppar. Nej. Jo, analysresultatet visar att du har antikroppar som tecken på genomgången covid-19-infektionen. Står det resultat positivt? Resultat påvisade. Bam! Here we go! Den är klar nu! Grejen är så här, jag har ju en sån här kudde till den också. En sån här. Man kan sätta dit den. Det blir så. Jag tycker att den... Vänta, suttit i stolen. Nu blir det... Ja, men den är nice. Den är nice. Grejen dock bara... Okej, jag vill absolut inte ha kudden. Det kan jag säga direkt. Den här kan jag flyga därifrån. Oh, ja, oh, den var fan skön. Jo, den här var fett skön. Gamma lite. Om vi ställer de här två bredvid varandra. Först kan jag bara fråga alla här på YouTube. Vilken är snyggast? Valde jag rätt färg nu? Svart och orange är typ mina favoritfärger. Alltså kombinerat. Men svart och röd är typ också det. Jag vet inte. Jag tycker fan den är snyggare. Jag tycker också det. Den här är typ lite mer matt nästan. Det är bara den nya, jag vet inte. Men som ni ser, den här är bredare. Den är det. Jag lovar det. Den här är... Den är... Det gör man. Den är bredare. Och frågan är bara... Vilken... Det är så, nu är du van vid den, det är det. Jag kommer sakna den här jävla. Nej! Uff, ja men det här är nya då. Det här är nya. Jo men det här är, man känner sig lite, man du sitter mer som i en racingstol den här. Kommer du panga i den? Jag kommer panga den här, jag kommer bara... Här. De här, här. Uff. Folk slaggar på det. Det kommer en jävligt konung leverans här i förrgår tror jag det var. Det här är det sjukaste jag har. 4 f***ing kilo högrevsfärs i en jävla korv! Alltså, ser ni den här bazookan? Den är så här obrandad också. Oh, den är, ja, exakt. Den är obrandad. Nej, alltså, ser ni på den här? Det här är det sjukaste jag någonsin har fått hem. Alltså, tänk dig, 4 jävla kilo i alltså en korv. Den jävla falukorv. Nej, den är helt sjuk. Testa stör den här. Du kan fan bicep curla med. Så jag tänkte göra lite burger. Inte av hela den här idag, men lite av den idag. Så jag måste bara ta den tiden upp som ni ser. Den är helt frusen nu. Jag är fett taggad på det. Det här kommer bli riktigt jävla nice. Det blir tyvärr inte den här 4 kilo högrevskorven. Jag vill jättegärna använda den. Men det jag kommer göra idag,
Det är så här. Jag håller på att tina upp den här. Nej, vad snuskigt det här ser. What the fuck? Så jag visste inte då, men Jureskog, Johan Jureskog, han har ju en egen sån här högrevs hamburgerfärs. Eller jag vet inte om det är högre, jag antar att det är högre. Jag köpte den här i somras. Nu är det så här, jag kan bli lite magsjuk av den här hamburgaren jag håller på att göra nu. Den här färsen gick ut och den är sånt i kylskåpet. Den har gått ut för typ 2-3 dagar sedan. Och jag tänkte bara, nej men det är lugnt. Så jag lägger in den i frysen efter den har gått ut. Sen när den bara lägger i frysen, sen typ så här juni i somras. Jag kommer göra lite hamburgare här idag. Jag kan bli sjuk nu, riktigt magsjuk, men då får jag bli det. Sen ska vi göra en egen majonnäs, eller nej, inte egen majonnäs, egen sås. Och då har vi lite majonnäs där, som också stått i kylskåpet väldigt, väldigt, väldigt länge. Så det kan också ge lite effekt. Sen har vi då Väddegårdsmejeriost, a.k.a. Sveriges bästa ost, vi har pepperjackost. Vad kolla. Men den senaste var det möglat i botten? Nej. Förut. Hur länge sedan? Typ en månad. Du driver? Nej, jag vet inte, kanske är det ny. Vi har pepperjackost och vi har cheddarosten. De här har legat här i länge. Och vad jag vet så håller de inte så länge. Men, fuck it. Kör jag den där som är typ lite gammal, majon som är lite gammal, då kan jag lika gärna köra osten. Så det här är ett experiment. Jag är en testkanin och vi kör bara. Sen har vi lök som, den ser hel och ren ut. Bröd som var frysta som också ser hel och ren ut. Perfekt. Jag håller på tina den här färsen, den lägger det i frysen. Det är så mycket. Men jag orkar inte vänta länge. Jag vill bara göra min mat nu. Den är lite hård i mitten där. Men det får vara så. Så jag kommer ta det jag kan här nu. Johan, är det här högrev? Kan du säga det till mig? Jag undrar jättegärna. Och sen Johan, jag skulle jättegärna vilja bara, du vet, köra en hamburgerduell. Åh, herregud. Ah, det gjorde ondare. Det gjorde ondare vad det ser ut. Nej men alltså, en hamburgerduell mot Johan. Vore inte det jävligt kul? Jag vet inte vad han har lagt i här. Alltså det ser inte ut som, jag vet inte vad det ser ut som, men det, jag tvekar på om det är King Kong liksom. Jag tänker att jag kollar, man skär bort så här. Det här är jättenasty. Alltså otroligt nasty. Nasty, nasty. Och så kommer det lite samelblod här. Men det är bara jag som ska äta det här. No hate in the comments liksom. Ni får hålla en lugn ton där i kommentarsfältet. Jag pallar inte med när jävla gilder alltså. Det här känns lite som att kebaben. Tänkte exakt säga det. Ja, när man ska beställa kebab. De står så här och bara drar av. Den här är stenhård i mitten. Det känns som en liten sån här kebabrulle. Ja, det är lite, kebab, lite min. Exakt. Ja, jag vet inte, det här kan ju smaka exakt hur som helst. Sen vill jag typ nästan säga att jag... Nice, ska vi inte ha den? Den får ligga där, kanske använder den i någon annan framtid. Då, jag kommer köra smash idag på stekpannan. Jag vet gärna köra på grillen, men vi har inget kol och vi har inget gasol. Så båda de grejerna är slut. Så jag kommer testa stekpannan då. Jag har aldrig smashat inne på stekpannan. Jag vet, jag snackar om att man inte ska... Jag har gjort det en gång. Ja, det, hur var det då? Helt ok alltså. Dessutom blandfärs som... det gör det. Som lokalkändisen i Falun använder. Liksom. Och jag kan ju säga att Kagge mådde inte bra efter det. Men vi får se, det här kanske blir en banger alltså. Det kanske blir en riktig jävla hit. Och sen då. Jag kommer visa er en jävligt bra sås ni kan göra, som är väldigt simpel. Folk kommer säga att du har tagit receptet av Gugga Foods. Okay. Ja, jag tog lite inspiration om han och lite andra personer. Och shoutout till er, jag kommer inte på era namn just nu. Men vet du vad vi kallar det? Vi kallar det för King Kong såsen. Nu kommer vi salta lite där på toppen. Vi kommer salta lite där med bara för att få det en liten touch där. Sen kommer vi peppra lite lätt sådär. Vi kommer peppra lite lätt sådär. Teflonstekpannan är på där. Och vi kommer köra smör. Jag vet folk hittar på smör. Man borde egentligen köra olja, men det är så långt till kylskåpet. Alltså kolla, kylskåpet är där borta. Och du vet, om jag ska ta de här metrarna dit, det är onödig cardio. Jag kommer bränna onödiga kalorier. Så jag kör smör sen som redan stod här. Nu kommer vi göra vår egna sås. Så det vi börjar med är en vanlig klassisk majonnäs som kan vara gammal. Vi kommer hälla ner majon här. Lite sriracha. För en liten touch så att det ska bli lite starkt. Jag vet inte vad som hände där, men där flög det. Alltså alltid sen när jag ska, alltid när en kamera är ny. Är den gammal mig. Eller? Ja, kanske den. Kanske den är lite. Johnny söt starka senap, perfekt. Den är riktigt grym den här. Mitt mål till livet är att få spons på den här även. Johnny, om du ser det här är jag. Jag gillar din senap. Kör vi lite ketchup på det. Lite mer mayo för jag känner att det blev jävligt mycket senaper. Så. Bam, vi kommer ta en sked. Och det här ska vi bara blanda runt. Och jag har ju inte någon speciella mått. Alltså som ni såg, det är bara freestyle rakt igenom. Och det är så jag kör väldigt mycket. Min lifestyle handlar mycket om freestyle och bara... Inte för att jag är någon rapper liksom, men det försöker jag menar. Vet du vad, jag kommer inte ens testa den. Jag hoppas bara, jag tror på att den är bra. Sådär. Jag är så dålig på hackad lök, men vi...
Jag såg på TikTok, folk gör så jävla snabbt där. Så jag försökte göra samma sak, men det gick inte bra. Det är ingen japansk kniv det här inte så. Det vi kommer nu, vi kommer använda de här bladen här. Vi kommer låta få dem en liten fin yta där. Oh shit, vad fan händer? Det är klart av löken alltså, det är helt sjukt. Nej, så det är helt sinnet. Nu börjar bli dags. Vi kommer köra på den klassiska, den här löken som jag och Joppe var köpte. Den har varit med om ett och annat. Om vi ändå står och gör det här på en stekpanna liksom. Ja, man kan inte förvänta sig att det ska bli 10 av 10 liksom. Skitbra, det andra brödet gör jag sen. Nu kommer vi smasha, nu kollar vi hur det går. Okej, 3, 2, 1, nu flyger vi. Åh jävlar, bra ljud typ. Ja, pressa. Där dog pepparkvarnen, skittråkigt att se. Här glider saltet i. Nej men okej, kan alla bara ta några sekunder och lyssna på det jag säger nu. Det här är tipset av tipset. När ni steker burgare, smasha burgare, grilla burgare, vad man gör. Ni vänder på burgaren en gång. Lyssna på mig, en gång. Ni gör inte 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gånger. Folk vänder upp och fram och tillbaka, fram och tillbaka. En gång räcker, man ser klart och tydligt när det är dags. Kolla nu. Nu har det här blodet börjat flyga upp lite här. Och nu kan jag faktiskt säga att det börjar snart bli dags. Inte än, men det börjar snart bli dags. Låt den ligga lite för länge än för lite. Det ska inte vara den där gråa nyansen på burgaren till. Det ska nästan vara det. Ja exakt, nästan. Vissa säger bara, aha, din burgare ser bränd ut typ. Nej, det ska vara det. Det ska vara på gränsen till nästan liksom väldigt mörkbrunt. Grejen, man kan se den nästan flyga upp lite på kanten här. Då vet man att det är... att det är bra. Idag, vi vänder nu. Det här. Okej, ni ser ju. Här då, på den här sidan där. Där är det jävligt bra. Det vill vi gärna ha överallt. Men det fick vi tyvärr inte. Vi kommer köra på en cheddarost i botten. Och sen en pepperjack däröver. Och så den här osten kan jag göra mig riktigt, alltså... dålig. Ja. Det luktar ändå bra. Vi kör bara. Nu kommer vi köra på det klassiska som alla visar. Och de tror att de är kungar på att de kan det. Isbit, vad fan ska Samuel göra nu tänker ni? Ja, nu ska jag visa det. Nu är det ånga där inne. Det är kaos här nu, så osten kommer smälta om. 3, 2, 1. Nästan. Här kommer köttet att ligga så länge. Jag lägger inte på samma ställe exakt där. Så ligger vi inte med. Känner mig som han den där Simon Kaffe, eller vad han heter, på TikTok när han står och smashar hemma i köket. Don't forget to be happy. Saltet. Let's flip this shit, hoppas på det bästa. Åh jävlar, den där var bra, nu snackar vi någonting här. Nu kör vi en pepperjack ost, den här osten är så jävla grym. Om den inte är dålig liksom. Isbit. Ja, den smälter sakta men säkert, sakta men säkert. Nu kommer jag lägga på lite dressing här på brödet. Ja, där. Den egna dressingen, ni kan den. Den här är grym, den här är jävligt grym. Kommer köra lite lök. Kommer den här köttbiten. Nej, kommer den andra köttbiten. Pepper jack ost här uppe. Har vi lite dressing. Och där någonstans kommer det här. Så är vi klara. Men hamburgare, som jag ändå vill säga, ser relativt okej ut. Vill du ha den här eller? Den roligaste parten i det hela, det är ju då att käka den här rackan. Vad går en dubbelpuck för? Blir jag magsjuk av den här nu? Ja, det är upp till bevis. Hur smakar dressingen? Hur är osten? Hur är brödet? Det är surdegsbröd by the way från Brooklyn. Tyvärr ingen brioche, men jag hade hemma det här. Nu kör vi. Den här var jävligt bra. Den här var jävligt grym. Nej, på riktigt. Helt klart godkänd. Approved by Samuel V2. Och om den är det, då är det bra. Man får ju ändå tänka lite på att vi gjorde det på stekpannan. Hade du gjort det på grillen, då hade vi flygit upp. En jävla massa stjärnor. Men det kan jag tyvärr inte göra nu. Det är på teflon stekpannan liksom. Men annars, helt klart en like. Bra lunch, jag gillar det. Skål. Hur mår du? Alltså den här burgaren gjorde fan knas med. Nej, alltså på riktigt, jag känner det bubblar i kaggen. Jävla djur i skog alltså. Det är kött alltså. Det där var ju inte gjort på kossa alltså. Osten, majon, köttet. Var det någonting som inte... Det var alltså brödet. Brödet och löken. Det var typ enda som... Och ketchupen. Senap. Ja. Jonis. Kör till Jonis, stark senap. Fy fan alltså.
Så, nej, jag alltså, slår lite. Nej, jag skojar bara. Fan, jag mår kronung. En burgare om dagen är bra för magen. Jag mår fan, jag mår död. Bara jag mår dåligt. Nu tycker jag sätter mig här lite GTA för fan. Ska du ha med gibba ikväll eller skit? Jag behöver lite folk här. En annan grej. Alltså, nu när jag bara är hemma och har varit sjuk nu i 2 veckor och kommer fortsätta vara hemma några dagar nu. Det enda jag gör om dagarna är att streama på twitch.tv/sampivet. Så in där. Ni har länk i beskrivningen. Vill du vara med och spela? Vill du bara kolla när vi spelar? Fan vet jag, det är lite GTA, det är lite CSGO. Allt möjligt. Vi bara snackar. Q&A också. Fan, kom in på streamen alltså. Vi där live varenda jävla dag. Vi kör, vi gör vår grej och det är skitnice. All right. Nej, men senare. Nu är det faktiskt dags att göra en jävligt rolig grej. Det här har jag sett fram emot väldigt länge. Just nu befinner jag mig i en friggebox som jag fick låna under sommaren av friggebox. Friggebox. Befinner mig där just nu. En 15 kvadratmeter som är ombyggd som en container ska man kunna säga till ett, jag vet inte vad man ska kalla det här. Alltså, du kan ha det som boende, du kan ha det som kontor, du kan ha lite vad som helst. Den här har varit här hela sommaren från juli någon gång till nu, det är oktober. Och nu är det faktiskt tyvärr dags att säga adjö till den här. Det är många som har frågat hur länge jag ska ha den här. För jag sa ju liksom att jag skulle bara ha den några månader. Jag lånar ju bara den. Det här är inte min, jag har inte köpt den. Det har varit skitkul, jättenice. Jag och polarna har suttit här och gibbat. Vi har kollat på tv, spelat Playstation. Det har varit lite LAN och så vidare. Så det är skitkul. Ibland har vissa sovit över här. Under sommaren så har jag haft en utlottning tillsammans med Friggebox. Där man fick signa upp sig via deras hemsida. Och vara med i en tävling. Och det var 57 personer som signade upp sig där. Och vill vara med i tävlingen. Det är nu jag ska dra the winner. Vinnaren kommer få 50 000 kronor rabatt på den här Friggeboxen som jag sitter i just nu. Den är lite späckad med lite andra coola grejer. Lite lampor utomhus och lite grejer som inte ingår i vanligtvis när man köper sån här. Alla som har signat upp sig har fått ett eget nummer. Så det är mellan 1-57. Så jag kommer dra ett random nummer här nu. Och det numret det blir, den vinner. Jag kommer kontakta dig under morgondagen, under lördag. Jag kommer ringa dig och fråga. Vill du ha det här för 50 000 kronor rabatt? Så det är så det går till. Vill inte den personen ha det, eller kan inte och så vidare. Då kommer jag dra ett nytt nummer. Så ni andra som har varit med och signat upp er, var redo att kolla era telefoner och mejl också. All right, nu kör vi. Let's go! Okej. Vad tror vi? Okej, vad får gissa? Jag tror att det här är nummer 27. Vad tror du? 34. Okej, 27 och 34. Ja. Okej, det är sjukt att det blir den nu. Okej. Nummer 25! Det var nära, nära alltså, det var nära. Nummer 25. Du som är nummer 25, du vet ju ditt egna nummer, så du vet vem det är. Jag kommer kontakta dig, så se till att svara. Den här videon kommer ut samma dag som jag kommer ringa upp dig, så det är skitnär. Så nummer 25, den sparar jag så att jag glömmer bort det. Så den lägger vi där. Och med det sagt så får jag säga adjö till den här friggeboxen. Det har varit kul att ha den. Stort tack till Friggebox som lånade ut den till mig under sommaren. Och typ halva hösten, nästan hela hösten. Vi rullar ner vinterperiod nu. Skitkul. Så... ja. Ha det bra. All right, allihopa, jag tänkte köra lite snabb Q&A här, lite fast Q&A. Det var länge sedan jag körde en Q&A på YouTube, men ska vi helt ärlig. Vill typ söka upp bara SampeV2 Q&A. När var senast egentligen? 3 år sedan har jag flickvän Q&A här. Ja, men det var 31 juli 2017. Jag gjorde den faktiskt för 2 år sedan. Där ja, 1 år sedan. Skitsamma, jag tänkte köra lite Q&A nu, svara på lite frågor. Inte alls jättelångt, bara ta det ganska kort, svara på lite basic frågor. Man svarar ju på så mycket frågor nu för tiden på typ så här Instagram, Snapchat och sådär. Det känns typ så här ovärt att köra en hel video i en YouTube-video när man svarar på frågor i Q&A. Jag vet inte, vill ni ha fler Q&A så är det bara skriva i kommentarerna. Jag kan tycka det är kul, det är nice att svara på lite frågor, det är alltid trevligt. Jag delar upp en Snapchat-story här och frågar om lite Q&As och alla frågor är anonyma. Så vad en folk skriver här, jag kommer inte säga att den här frågan är från Erik liksom. Nu var det inte en Erik där, eller jo det var en Erik som skrev en fråga, men jag kommer inte säga det. Gymma med Fat Alma. Är Fat Alma större än dig? Fat Alma starkare än dig? Är du starkare än Fat Alma? Tror du Fat Alma är nätig? Alltså jag tror ju han går på munkar och mycket hamburgare. Så jag vet inte, det är en jävligt svår fråga om jag ska vara helt ärlig. Ja, den klassiska frågan som alltid kommer med här. När man gör en Q&A, om jag gör en ny imorgon och även har svar på det i den här videon, så kommer folk fortfarande skriva det. Och där jag svarar på i nästan varje fråga du svarar Q&A-grej. Har du någon flickvän, har du tjej, har du haft tjej, är du oskuld, bla bla bla. Jag menar alltså vad fan, som där som man svarar på när man typ 15 bast och satt och bara fina lite åt det. Nej, jag har ingen flickvän, jag har ingen tjej. Jag är inte någon förhållande.
Tack. Hur fan tror ni att tid att sitta och gamea 10 timmar om dagen? Jag skulle aldrig ha tid med det, what the fuck? Den här frågan är lite kul, väldigt många har frågat om det här. Jag vet inte, de senaste månaderna har blivit en liten grej om man säger så. Och det är, vad heter du efternamn? För många tror att mitt efternamn inte är på riktigt. Folk bara, men ofta du heter Stråninger i efternamn. För jag trodde det bara var så här påhittat efternamn. Att du bara, haha, Schwarzenegger, Arnold Schwarzenegger, Samuel Schwarzenegger. Typ att det är lite likt liksom. Och sen är det väldigt många, hur uttalar man ditt efternamn? Jag vågar inte uttala det, för jag är rädd jag ska säga fel, haha. Stråninger heter efternamn. Nej, det är inte svenskt efternamn. Det är från Österrike. Och där har ni svar på den här frågan. När kommer nästa börjajakt? Och vilken stad kommer det vara då? Eller län? Och vilken sån här skit i munnen. Åh, fy fan, jag blev beroende av skiten. Tanken var att jag skulle dra och göra en burgarjakt i, vad var det, förra helgen. Sen vart jag sjuk, jag vart sjuk nu i 2 veckor. Jag är fortfarande sjuk, jag är lite snorig och sådär. Det är inte värsta grejen, jag känner mig relativt frisk annars också. Men är man sjuk ska man stanna hemma, speciellt i de här tiderna, ni förstår vad jag menar. Så grejen är, jag har suttit hemma och varit sjuk i, alltså jag tror jag uppe på den 13:e dagen idag. Så är det, det blev inställt för att jag blev sjuk. Jag skulle ha dragit iväg med Nocco till Göteborg. Vi skulle ha filmat massa nice grejer där, gjort massa grejer där. Dragit till ett gym, kört en liten meet and greet grej, ska bli fett kul. Jag hade massa så här börja grejer planerat. Jag skulle filma i Göteborg, så jag var fett taggad på det. Sen var jag jävligt sjuk förra veckan, så jag tänkte bara fuck it, vi skjuter fram det. Och med samma med den resan så hade jag tänkt att filma en börjajakt, men tyvärr så vart det inte av helt enkelt. Det kommer komma, det kommer bli av. Jag vet inte exakt när, om det blir nästa helg eller nästa helg, men inom typ 2-3 veckor vill jag ändå säga att det kommer hända. Och vilket land det kommer vara, det får ni se på Instagram. Håll utkik, samt på Instagram, in och följ där om ni inte följer redan, så det kommer bli dunder. Sarms när du börjar gymma som 15-16-åring. Alltså det där är så jävla sjukt att folk tror det. Nej, alltså när jag går in på TikTok, när jag går in på Instagram, när jag går in på typ så här YouTube-kommentarer, Instagram-kommentarer: du är säkert natural nu, men när du gymmade ditt första år så tog du någonting till 100%. Man bara, bror, jag var 14 år när jag började träna. Alltså 14 år. Alltså man kan inte ens köra moppe då. Jag satt hemma och spelade Minecraft. Alltså det är den nivån. Alltså jag vet inte riktigt, om jag ska vara helt ärlig, hade man tagit någonting som 14-15-åring, typ som Sarms, helt ärligt, Jag har svårt att tro att man överlever något sånt. Nej, jag tog ingenting när jag började gymma, och jag tog ingenting efter det heller, och jag har aldrig tagit någonting. Det är proteinpulver, kreatin gick jag på i typ 3-4 månader. Tyckte inte kreatin gjorde så jättemycket, om jag ska vara helt ärlig. Jag slutade med proteinpulver ett tag där också, för jag fick väldigt mycket akne av det. Sen så har jag börjat med proteinpulver nu typ senaste året, 1,5 året ish. Det är det, sen mycket mat. Det är också en grej jag tycker är fett tråkigt. Alltså senaste året, det enda man ser inom fitness, gym och grejer, det är ändå, det ska vara liksom exposed på folk som är fake natural. Och du kan inte nå hit naturligt, du kan inte komma hit naturligt. Den här snubben säger att han är naturlig när han inte är naturlig. Och ja, det är fett mycket sånt på Instagram, YouTube och grejer. Folk som säger att de är naturliga, folk som inte är det. Skittråkigt, jag håller med till 100%. Men den bilden som har målats upp om att jag tycker det är fett tråkigt, det är skittråkigt. Alltså, i princip det som folk säger är att du kan knappt få några gains av muskler utan att ta grejer. Alltså naturligt kan du knappt komma någonstans. Det är typ den bilden folk har målat upp. Alltså vilket jag tycker är skittråkigt, för så är det verkligen inte. Om du testar att träna 5-6 gånger i veckan, tränar rätt, gör rätt grejer där, ingen lall, du äter väldigt mycket mat, du äter rätt mat, du sover dina 7-8 timmar varje natt, du dricker inte alkohol varje helg, tro mig. Alltså tro mig på riktigt, du kan komma jävligt långt. Jag har gymmat i snart 6 år. Jag har haft breaks på 3 månader. En gång när jag fick köttelfeber. Jag hade break på 1,5 månad när jag knasade till mitt bicepfäste. Jag hade 2 somrar där jag bara var sjuk och festade jättemycket, tappade mycket gains. Men ändå har jag nästan gymmat i 6 år och jag har ändå gjort en bra progress, tycker jag i alla fall. Så tro mig, du kan komma jävligt långt, jag lovar det. Tro inte på vad alla säger hela tiden. Såklart, det är alltid skitkul att kolla på YouTubers när de ska exposa folk som inte är natural och bla bla bla. Men tro inte på allt folk säger, helt ärligt. Alltså, såklart, en del av det som de säger är säkert sanning. Det kan jag verkligen hålla med om. Men det finns också väldigt mycket som är bara rent av skitsnack. Har du fortfarande problem med finnar? Syns inte i dina videor. Alltså grejen är så här, för er som inte hänger med, jag har haft väldigt mycket problem med finnar, akne och som det heter. Min hud är extremt känslig. Så vid 13-14 års åldern där någonstans så började jag få väldigt mycket finnar. Alltså extremt mycket. Jag har gjort en video om det här som heter Anklagad för anabola steroider. Om ni kollar på den så snacka lite mer om det och visa lite bilder och sådär. Dock har inte jag gjort en helt liksom så här dedikerad video för det, där jag förklarar egentligen hela resan jag hade med det. För det var utan överdrivet den tuffaste och jobbigaste perioden i hela mitt liv, vill jag ändå säga. Det pågick i ungefär 3 år. Jag har ju gått på isotretinoin, tror jag den heter, i vad jag har gått på den typ 2 eller 3 gånger. Och det ska ju liksom vara den typ starkaste aknemedicinen du kan gå på i Sverige. Det var ju den som räddade dig egentligen. Och jag gick ju på den nu i våras igen. Dock så körde jag bara
halvkul. Alltså jag körde, man ska egentligen köra 7-8 månader och sånt där. Jag körde i, vad var det, 4 månader. Det hjälpte bra, men det hjälpte inte till 100%. Jag hade behövt köra några månader till. Men man får helst inte ta den under sommaren när det är stark sol. Eller du kan göra det, men då kan du inte vara ute i solen och ligga och pressa och bli brun och allt vad det är. Och jag tycker det är rätt jobbigt för jag är ute ganska mycket på sommaren och sådär. Så jag slutade ta den under sommaren. Så jag funderar på om jag ska hoppa på den nu igen under hösten. För nu har jag ändå sett att det börjar komma tillbaka lite akne. Det beror helt på vad jag käkar för någonting. Käkar väldigt grisigt, mycket hamburgare, mycket ostar, mycket pannkakor. Men alltså du vet, dålig mat helt enkelt. Då får jag akne väldigt lätt. Käkar jag ren mat, som när jag körde min liksom diet, min def, 60 dagars def, då åt jag väldigt ren mat under 60 dagar. Jag tränade bra och du vet, ditt och datten sov bra och allt det där. Då jag fick knappt någon ny finne, aldrig nästan. Sen är också grejen att allt syns ju inte på kamera. Alltså grejen, jag kanske inte har så mycket ansiktet, jag kanske inte har någonting i ansiktet. Men jag kan få på axlar, rygg, bröst. Alltså sånt där kan ju komma och gå liksom från dag till dag. Så jag har fortfarande, det kommer ibland, men det är absolut inte lika mycket som det var back in the days. Det var en annan nivå. Skulle ni vilja ha en hel video när jag berättar och visar under den resan jag hade liksom under de där 2-3 åren. Jag visar bilder, liksom berättar allt och vad det var. Så skriv i kommentarsfältet om det vore intressant, så kanske vi kan lösa det. För jag vet att det är säkert någon som kollar på videon nu som sitter där med typ grov akne och så vidare, som hade säkert kanske vill jag höra min historia? Jag vet inte, ska du börja tävla snart eller? Alltså det där är ändå en fråga också som har kommit väldigt mycket. Så fort jag lagt upp en så här flexbild, du vet, när man spänner bickorna och någonting så här, då så här, fan du borde tävla Samuel, testa tävla. Alltså grejen är så här, jag vet inte alltså. Vissa dagar har jag bara känt så här, vad fan vad kul att bara testa och göra det. Bara gör det en gång. Bara en gång i livet, bara ha det avklart. Bara, jag har tävlat inom bodybuilding. Det vore lite nice att bara ha det som en achievement liksom, att det har man klarat av. Sen om jag kommer på sista plats, då har jag hamnat på sista plats. Men ändå vet jag liksom, jag har tävlat i bodybuilding. Jag har bulkat upp mig till max, jag har shreddat ner mig, haft liksom 4-5% bodyfat och stått där på scenen och poserat i kallingarna liksom. Det hade ändå varit nice. Det hade kunnat bli en jävligt rolig serie till YouTube. Ni får följa liksom hela skiten. Jag vet inte om det har tagit för mycket tid, kraft, energi av mig. Om jag skulle gjort det. Alltså då är det verkligen, det är bara 100% på gymmet då. Jag tror inte jag hade liksom kunnat gjort mina videos på YouTube lika mycket då. Jag hade inte kunnat streama på Twitch. Jag hade inte kunnat gjort allt annat, förstår jag menar. Det har blivit väldigt mycket sånt. Jag vet inte om det är värt, men det hade nästan varit kul att testa. Alltså jag vet inte. Alltså den är svår. Den är väldigt svår. Om det är någon som har tävlat som kollar på den här videon nu, ni får jättegärna skriva om ni tycker det var värt eller ovärt. För vad jag har hört av folk så är det typ att det var kul att testa, men det kommer nog inte hända igen. Det är väldigt många som kör en gång men inte fortsätter. Jag vet inte. Hur lyckas du hålla din motivation uppe under så lång tid? Jag antar att du menar inom träning. Nu är det väldigt mycket träningsfrågor här, men det är kul. Och det är väldigt mycket träningsfrågor här som skrivs, så jag tänker varför inte. Min motivation har alltid varit liksom att ha någon som man följer, som man typ vill se ut som, är en väldigt bra motivation. Jag har ju haft flera olika. Jeff Seed, Arnold Schwarzenegger. Sen har jag haft väldigt många olika motivationer inom olika grejer, förstår du vad jag menar? Jag kollade väldigt mycket på Rich Piana back in the days, jag vet. Not natural, I know. Men han sa väldigt vettiga grejer. Rich Piana fick mig verkligen att få in i huvudet att eat big, get big. Alltså ät mycket så blir du stor. Så tränar du, men du käkar inte tillräckligt, då kommer du inte bygga muskler, så är det bara. Och det är en så enkel grej som ändå inte typ sätter i folks huvud riktigt. Men så jag lyssnade på han och jag kollade på Arnold väldigt mycket för bra snack, liksom bra motivation. Jag kollade på Jeff Seed för jag tyckte hans kropp var helt sjuk och att så där vill jag se ut. Och det jag tänkte var egentligen, okej, vill jag att min kropp ska se ut så där, då är det gym 6 dagar i veckan, ibland 7 dagar i veckan. Som gäller. Om jag tränar 2-3 gånger i veckan bara, jag kommer aldrig komma dit. Jag orkar inte dra till gymmet och jag pallar inte, jag bara sitter hemma och gamea. Okej, men då är det en dag längre tid det kommer ta för mig att komma dit. Så har jag tänkt. Sen när man har fått resultat på vägen, shit, mina biceps börjar bli större, shit, min rygg börjar bli bredare. Det där är också motivation i sig, att shit, man ser resultat. Det är klart man blir motiverad till att fortsätta och bli ännu större, bli ännu bättre. Alla har väl olika motivationer, det där är mina motivationer och jag tycker det fungerar bra. Men absolut att man ska ha förebild inom träning, det tycker jag är nästan ett måste om jag ska vara helt ärlig. Men glöm inte bort att vara en egna förebild också, det är ändå fett viktigt. Nu har det väldigt mycket frågor här, men bra frågor ändå, bra frågor måste jag säga. Det var väldigt mycket träningsfrågor, men jag tycker det är kul med träning, jag håller på med det hela tiden. Nu har jag inte tränat på 13 dagar, jag mår skit över det, nej det är över 2 veckor sedan nu. Knas. Glöm inte att följa mig på Snapchat, Samuel STRO, så lägger jag upp nästa gång det är dags för en Q&A, så bara skriver ni en fråga där så kanske jag svarar på den. Eller ska du bara skriva i kommentarsfältet så kanske jag svarar där också. Vadå kanske? Det låter som att jag är värsta profilen här och inte svarar någon, för jag är så jävla viktig. Men nej, vet du vad, jag ska fan svara varenda kommentar på den här videon. Så skriv en kommentar i kommentarsfältet, jag kommer svara på den, all right? Fan vad konung.